Hej och välkomna till dagens seminarium. Jag hade tänkt att prata om spontanansökningar. Mitt namn är Mohanad Smirat. Jag sitter i Uppsala kontoret och jobbar som coach slash matchare. Och här har jag jobbat de senaste 6 månaderna och jag trivs i den rollen. Jag har kunnat hjälpa människor och bidra till deras vardag. Och som sagt så ska jag prata om spontanansökningar. Och jag ska prata om saker man ska göra. Och saker som man ska undvika när man gör sådana här spontana ansökningar. Och upplägget ser ut som så att jag inleder med att definiera vad en spontan ansökan innebär. Till vem man ska söka sig till när man gör spontan ansökan. Sen ska ni få lite förslag på hur detta kan göras mest effektivt. Detta kan göras då genom telefonen, mail eller personligt besök, och mina rekommendationer är att de kombineras alla tre de här bitarna. Att man inleder med telefon, sen fortsätter kontakten på mail, sen eventuellt besöker arbetsplatsen. Det kommer jag att gå in på alldeles strax, lite mer på djupet. Och definitionen på en spontan ansökan är att man söker sig till en tjänst som inte finns utannonserad. Det kan göras på flera olika sätt, bland annat genom att ta direkt kontakt med arbetsgivaren, att man får tips från vänner och bekanta på en arbetsplats eller på en tjänst eller så som man har fått höra genom sina bekanta. Eller det omvända, det vill säga att arbetsgivaren tar direkt kontakt med dig. Och de här siffrorna är från 2017 och de är baserade på 1000 personer som har fått jobb, och som ni kan se så har hela 79% fått jobb just genom den här spontana ansökan. Och det klassiska sättet där man söker sig till jobb, det har lett till enbart 20,7% som ni kan se på den vänstra sidan där. Man går in och söker ett jobb som finns på Platsbanken och skickar sitt CV och så vidare. Och därför vill jag trycka på vikten av att göra spontana ansökningar. Gör ni inte det i dagsläget så är det väldigt bra att ni börjar med så snart som möjligt. För som sagt, det leder till mycket fler jobb än just att göra de här klassiska ansökningarna. Och man kan ju alltid kombinera båda två. Det ena utesluter inte det andra. Man kan söka sig till tjänster som finns ute, och samtidigt så kan man göra de här spontana ansökningarna som jag ska prata om alldeles strax. Så spontana ansökningar, det är bra för resultat. Och under seminariets gång, har ni frågor eller så kan ni passa på att ställa dem antingen i chatten. Jag kommer att få hjälp med att läsa upp de här frågorna. Min kollega kommer att läsa upp de här frågorna. Eller så kan ni öppna micken och ställa dem rakt ut. Det är bara att ni avbryter mig. Så jag vill gärna att det ska bli som en dialog, som ett seminarium snarare än en föreläsning där jag pratar. Så har ni frågor, det är bara att ställa dem. Yes, vi går vidare. Och skillnaden mellan en klassisk ansökan och en spontan ansökan är då att en klassisk ansökan sker genom en annons på nätet, uppenbarligen. Där kan man se att det finns ett tydligt behov att man söker en kandidat för en tjänst. Och det brukar följa ett visst mönster där man bifogar CV, personliga brevet och så vidare. Där är ju konkurrensen betydligt mycket högre. För där finns ett jobb, många ansökningar. Som ni säkert vet så händer det rätt ofta att man inte får någon återkoppling från det jobbet man har sökt. Därför kommer spontana ansökningar in i bilden här. Där tar ni direkt kontakt med arbetsgivaren eller företaget eller vad det kan vara. Och där är ju konkurrensen betydligt mycket lägre med tanke på att ordet finns inte ute. Ingen är medveten om den här tjänsten som kanske finns. Det kanske inte finns. Ni kanske pratar med arbetsgivaren och sa finns inte behovet. Men finns behovet så har du varit den första
personen som har hört av dig till arbetsgivaren och sagt, ja men hej, du har presenterat dig och kanske så finns det behovet och arbetsgivaren passar på att träffa dig. Kanske blir det en anställning. Och åtminstone så har du fått lite kontakter i sin nätverk. Det här viset kan man också nätverka, som jag ska prata om lite senare också. Och de här spontana ansökningarna är ju mycket mindre formella, ska jag säga. För där så gör du det till din egen produkt. Det är du som styr, det är du som kontrollerar. Du försöker åtminstone kontrollera utfallet av den här spontana ansökan. Snarare än de här klassiska ansökningarna, där har du ingen kontroll i situationen. Det är arbetsgivaren eller rekryteraren som har kontroll över utfallet och hur de ska fortsätta. Men spontana ansökningar, det kan finnas ett behov och där har du lite mer att säga. Det är mycket mer fritt, det är mycket mer personligt. Och när man bestämmer sig för att göra en spontan ansökan, låt oss säga att man har hittat ett företag som låter lockande. Då är det viktigt att man söker sig till rätt person. Och rätt person kan då vara en namngiven chef som står för det företaget. En personalansvarig. Lite mindre företag kanske det är lättare att nå ut till själva ägaren. Områdeschef, sådana kontaktpersoner kan man hitta oftast ute på internet, olika hemsidor bland annat. Man ska undvika att prata med personalen i kassan ifall man besöker arbetsgivaren på plats eller företaget på plats. Vissa företag har sådana här allmänna info att ja, företaget.se, de ska man inte mejla ut till. Mailar man ut till dem får man oftast inget svar. I vissa fall kanske man kan bli hänvisad till någon annan och i vissa fall inte. Så det blir som en gissning att höra av sig till dem eller mejla till dem. Någon i butiken, låt oss säga att man går till Willys eller ICA till exempel. Och då ska man undvika att gå fram till någon som jobbar i kassan eller någon som ställer varor eller vad än det kan vara. De brukar oftast inte ha något att säga i rekryteringen. De som jobbar på golvet så att säga. De kan inte hjälpa dig med just rekryteringen. De kanske kan hänvisa dig vidare, absolut. Men säg inte att du är intresserad av att jobba hos dem. För de kommer ju säga okej, men vad ska jag göra då? Men du kan ju fråga dem om vem du kan prata med ifall du kan få kontaktuppgifter till någon som du kan vända dig till. Det kan man göra, men förvänta dig inte att de ska ha något att säga om just rekryteringen. Så vikten av att prata med rätt person, det är betydelsefullt just för att uppnå bättre resultat i spontana ansökningar. För det är just det man vill uppnå. Man vill ha ett positivt utfall och det kan man uppnå genom att kontakta rätt person. Och påminnelser, man ska ju alltid inleda med namnet på den personen man söker sig till. It goes without saying kanske, men vi har det med i sliden så jag passar på att säga det. Yes, vi går vidare. Ja, när man har identifierat en arbetsgivare, då kanske man inte vet hur man ska inleda kontakten. Och jag ska ge några förslag på hur detta kan göras. Till exempel kan man ju börja med att presentera sin kunskap, sina erfarenheter och bidrag först. För det är kanske det som arbetsgivaren är mest intresserad av. Det är just bidragande. Vad kan du bidra med till arbetsgivaren? Ingen arbetsgivare vill anställa någon som inte kan bidra eller som inte bidrar med något. Så jag brukar säga att man ska försöka hänvisa till sina egenskaper, sina erfarenheter som man besitter och försöka sammankoppla dem till arbetsgivaren och det de sysslar med. På så vis har man gett dem något konkret. Man har utgått från något man har gjort tidigare och sammankopplat den erfarenheten till arbetsgivaren och det de sysslar med. Man säger att man söker ett nytt jobb och arbetar med dem just på grund av att du har jobbat med den saken.
du har trivts i det och du kan bidra till deras verksamhet. Och under det samtalet eller konversationen eller vad än det är, så ska man försöka vara konkret. Ge dem konkreta saker. Börja inte prata om saker som inte har ihop med rekryteringen eller bidragandet att göra. Och försök att just trycka på det du har gjort och det som du har varit framgångsrik i de rollerna som du har haft. Och försök säga, försök vara den som följer upp på rekryteringen istället för att begära. Här står det att man ska begära en snar återkoppling, men jag tycker snarare att man ska begära att man själv hör av sig till arbetsgivaren och följer upp. Annars så hamnar man mellan stolarna. Det är inte säkert att arbetsgivaren hör av sig till dig. Så det kanske är bäst att man ska försöka ha lite mer kontroll i utfallet. Det kan man göra genom att säga, amen, kan jag höra av mig till dig nästa fredag? Sen följa upp lite, kanske du har hunnit ta en titt på mitt CV och kanske vi har kommit någon vart. Kanske så har du kommit på att du behöver just en sån person. Kan jag höra av mig till dig då? Om man säger nej eller hon säger nej, så kan du säga, ja, men försök att höra av dig under veckans gång. Annars så hörs vi av på mig. Eller något i den stilen. Man får ju känna efter hur konversationen går till. Men man ska alltid försöka ha någon slags kontroll över utfallet. Man ska såklart inte dominera samtalet och försöka vara den som klarar av allt och jag vet inte vad. Men samtidigt så ska man ha lite, man ska vara lite självsäker och veta vad man går för. Okej. Okay. Vi går vidare. Och som jag nämnde i början av presentationen, så är det mest effektiva sättet när man gör de här spontana ansökningarna att man inleder med telefonsamtal. Man ringer arbetsgivaren, man följer upp på mail och sen försöker boka in ett personligt möte. Vissa föredrar att nöja sig med telefonsamtal för det går snabbt att hitta det rätta numret. Relativt lätt att få tag i rätt person istället för att gå in och besöka butiken eller företaget. Där kan det ju vara mycket folk och så. Det är svårare att identifiera rätt person när man går dit spontant. Men ifall man inleder med telefonsamtal eller ifall man nöjer sig med telefonsamtalet, så är fördelen som sagt att man kan få tag i rätt person. Och det är alltid bra för återkoppling. Där kan man ju få höra ganska omedelbart ifall det finns ett behov eller inte. Men det betyder inte att man ska ge upp om de säger nej. Det finns inget behov. Man kan ju alltid försöka höra av sig till arbetsgivaren en period framåt. Eller kanske säga till arbetsgivaren, ja, men kan du höra av dig när behovet finns? Eller kan jag höra av mig till dig om några månader? Kanske då det finns ett behov. Därför är telefon bra redskap att använda. Men nackdelarna med telefonen, det är just att det är svårare att skapa relation till arbetsgivaren eller till personen man pratar med. Och ofta så har man bara en chans. Och det här samtalet kanske upplevs som stressigt väldigt ofta. För man vet inte vem man pratar med och man vet inte vad den personen gör. Så det kan vara olägligt i vissa fall när man ringer. Och har man förstört den chansen, då blir det svårt att återhämta sig från det, så att säga. Och det är lätt att man blir distraherad under samtalets gång. Så telefonen har ju sina för- och nackdelar. Men ifall man inleder med telefonen, går över till mail för uppföljning, det är ju också jättebra. Men man kan också nöja sig med att maila. Och det går ju extremt snabbt. Man kan ju maila ut till flera arbetsgivare på en och samma dag. Men där blir lite mer opersonligt samtidigt. För det blir lite som en spontan eller som en klassisk ansökan när man gör de här mailutskicken. Man bifogar sitt CV, man skriver en liten text och skickar man iväg där och hoppas på det bästa. Oftast så får man ju inte svar, för de här arbetsgivarna, företagen, får ju oftast väldigt mycket mail och de har inte tid på att svara på alla. Så mail, det är ett bra sätt
Men det är inte personligt och man vet ju inte ifall arbetsgivaren har läst det eller inte. Så min rekommendation, inled med telefonsamtal, följ upp på mail, boka in personligt möte. Men vissa kanske nöjer sig med ett personligt möte, att man går till arbetsgivaren och träffar dem på plats. Och fördelarna med det är ju att man får ett ansikte, man kan skapa en relation till den personen. Och där blir kanske kommunikationen lite lättare. Man kan överbygga språkbarriären på så vis. Men det är väldigt tidskrävande. För jag menar, ifall man ska besöka arbetsgivaren på plats, då kanske man är där på fel timing. Arbetsgivaren är kanske inte på plats eller så är de upptagna, sitter i möten och så vidare. Sen kanske så känns det också nervöst att träffa en person för första gången. Sen ska man på en kort tid presentera sig själv och så vidare. Så det kan vara tidskrävande och det kan upplevas lite nervöst också. Några tips på när man inleder en spontan ansökan via mobilen. Mobilen är ju förstås ett bra verktyg generellt, inte bara när det kommer till spontana ansökningar. Där kan man ju ställa frågor när man gör en klassisk ansökan till exempel. Man har lite funderingar gällande företaget, det de sysslar med och hur rekryteringen går till. Och där så kan man ju också följa upp de sökta jobben eller spontana ansökningarna som man har gjort tidigare. Och när man gör spontan ansökan så som jag nämnde tidigare så händer det ofta att det inte finns ett behov hos arbetsgivaren. Och därför så kan jag rekommendera att man gör någon slags Excel-blad. Där man skriver upp vilket företag man har kontaktat med, telefonnummer, kanske personen. Man har pratat namn på personen man har pratat med och datum. När pratade man med det företaget? Om man gör ett sådant Excel-blad, då kan man också nätverka genom det Excel-bladet. Ifall ni saknar kontakter så kan ni se det här Excel-bladet som ert nätverk. Det blir lite grann så. Det är personer som ni har pratat med. Vissa har lett till lite mer positiva utfall, kanske inte alla. Men med det här Excel-bladet så har ni något att utgå ifrån. Ifall ni känner att det inte finns några jobb ute på Platsbanken som ni kan söka, då kan ni alltid vända till det här Excel-bladet och följa upp på spontana ansökningarna som ni har gjort tidigare. Excel-bladet är ett sätt att nätverka. Så LinkedIn är ett sätt, Excel-bladet. Det kan vara ett lite mer konkret sätt, för där finns ju telefonnummer, personer som ni har pratat med, arbetsgivare, företag. Så telefonen, Excel-bladet, det är bra verktyg. Och när ni ska ringa arbetsgivaren, då är det viktigt att man sitter i ett tyst rum förstås. Man ska tänka på vem det är ni ska prata med, som jag nämnt tidigare. Det är viktigt att man pratar med rätt person ifall man vill uppnå lite positivare resultat eller bättre utfall. Och man ska alltid tänka på agendan eller kanske man ska säga baktanke. Vad är baktanken med samtalet? Vad är det ni vill uppnå? Är det en anställning? Det skulle vara det optimala. Men kanske åtminstone en träff, en intervju, att ni åker in på plats och träffar arbetsgivaren. Just någon som du kan följa upp med, kanske någon som du kan någon som kan anställa dig eventuellt när ett behov finns. Som sagt, det kanske inte alltid ett behov finns, men ibland så gör det, ibland så gör det i framtiden. För arbetsgivaren kommer ju mer eller mindre alltid att behöva anställa. Kanske inte just idag, kanske till nästa månad, kanske till nästa år. Men någon gång i tiden kommer arbetsgivaren att anställa. Och när ni gör det här systematiskt, när ni har det här Excel-filen som jag har pratat om, då
blir chanserna betydligt mycket högre att ni får en anställning just genom spontanansökan. För ni, det är flera företag som ni når ut till. Då blir chanserna högre. Det är väldigt logiskt. Och viktigt att man ska ringa på rätt tid under dagen. Jag brukar säga att tisdagar och torsdagar är de bästa dagarna. Kanske klockan 10 på förmiddagen, någon timme innan lunch, och klockan 2 på eftermiddagen, någon timme efter lunch. Det är de bästa tiderna. Då är chansen är högre att ni kommer i kontakt med arbetsgivaren. Ni kan ju också göra ett telefonmanus. Innan ni ringer arbetsgivaren, skriv vilka punkter du vill gå igenom när du pratar med den här arbetsgivaren eller rekryteraren. Som jag nämnt tidigare, ett förslag är att försöka så snabbt som möjligt gå in på sina erfarenheter, kompetenser och försöka sammankoppla dem till arbetsgivaren. Då är det ju såklart viktigt att man har läst lite om företaget och se vad de sysslar med. Så att man kan sammankoppla sina erfarenheter till det de sysslar med, och så kan man ju också understryka sitt bidragande, vad man kan bidra med till just den arbetsplatsen. Och under telefonsamtalet så kan man få plötsliga frågor som man inte ens har tänkt på. Vad jobbar du med senast? Kanske dyker upp. Eller varför är du arbetslös? Varför ringer du mig? Det är en väldigt direkt fråga. Då måste man vara beredd på att svara på sådana typer av frågor. Så ni måste tänka på olika scenarier som kan uppstå under samtalets gång innan ni ringer upp. När någon frågar varför ringer du mig? Då ska man direkt understryka sina erfarenheter och att man söker ett nytt jobb och att man kan bidra till arbetsgivaren för att man just har gjort dessa saker. Vad man har att erbjuda, det är just bidragandet. Det man kan bidra med helt enkelt. Så före samtalet, man ska förbereda lite. Under samtalet, där kan det ju vara saker som man inte ens har föreställt sig. Och för att man ska känna sig tryggare och mer bekväm i sådana frågor, då ska detta göras ofta. Det ska upprepas, det ska kännas naturligt. Och det gör ju det genom att man övar. Så övning ger färdighet, som man säger. Så ju mer ni övar, desto bättre och mer naturliga blir dessa samtal. Det finns inga perfekta samtal, men det finns lite mer naturliga samtal. Så öva, öva. Ni kan ju även öva med era coacher. Era coacher är bra på just sådana typer av saker. Så diskutera med dem. Det här kan även göras och kombineras med intervjuteknik. Spontanansökningar och intervjuteknik är lite samma sak. För när man gör en spontanansökan, då blir det en omvänd intervju, om det låter rimligt. För man vill att arbetsgivaren ska lära känna en på det sättet som man själv vill representera sig och presentera sig på. Så ni kan träna på spontanansökningar och intervjuteknik samtidigt också. Det här har vi kanske pratat om lite grann. Att man ska presentera sig själv på ett bra sätt. Det är väldigt viktigt med första intrycket. Man ska försöka låta självsäker och att man har koll på det man gör och det man har gjort. Och sitt bidragande, det är ju allra viktigast. Att man ska låta självsäker när man säger att jag kan bidra med just detta för jag har gjort detta. Och det ska låta självsäkert. Man ska inte tveka när man ska säga men det här behärskar jag. Det här har jag gjort länge. Man ska ju såklart försöka att inte avbryta arbetsgivaren när man pratar med arbetsgivaren. Man ska inte dra förhastade slutsatser. Istället så kan man ju fråga, menar du så? Eller hur menar du nu? Istället för att man ska utgå från något som inte ens har sagts. Och alltid viktigast är att anteckna och skriva ner vad man har kommit överens om. Och det här kanske man kan skriva i Excel-bladet som jag nämnde tidigare. Utfall.
uppföljning, det är datumet. Utfall, träff, utfall, behov finns inte, men kanske i framtiden. En liten kort kommentar så att man vet vad man ska följa upp på med arbetsgivaren i senare skede. Och man ska såklart tacka för samtalet och kanske ha lite kontroll som jag sa tidigare i uppföljningsprocessen. Första samtalet det är ett samtal, men sen ska man följa upp på processen. Det kan man göra genom att kanske säga, ja men jag hör av mig det datumet, funkar det? Om inte, kanske arbetsgivaren kan höra av sig, men det är inte det bästa alternativet. Och där som sagt, man ska alltid skriva ner det man kommit överens om i det här Excel-bladet. Som ett exempel. Jag menar vissa samtal kan kännas hur bra som helst men inte leda någon vart. Kan ge någon slags baksmälla. Och man ska inte känna sig bitter över det för det är så många faktorer som spelar in. Just när det kommer till rekryteringar. Det kan vara så att behovet helt enkelt inte finns i dagsläget. De kanske håller på att gå i konkurs. Det kan vara så många saker. Så var inte bittra över att de här samtalen inte leder någon vart. För någon gång kommer det att hända. Så, helt, så enkelt är det. Det är bara att ni inte ger upp. Ju mer ni kör och gör de här spontana ansökningarna desto högre blir chanserna. Ni har ingenting att förlora på det. Om inte annat så har ni haft ett litet kort samtal. Ni har övat på just de här färdigheterna. Ni har fått lite nätverk i vissa fall. Så det finns alltid något att vinna på den saken. Säg inte att det här samtalet har varit en slöseri. Inga samtal är slöseri. Det är övningsmöjligheter om inte annat. Det är kanske någon som ni har fått lite nätverk med om inte annat. Ni kan ju lägga till dem på LinkedIn kanske också. Ifall ni känner att samtalet har känts bra. LinkedIn kan man ju chatta på och ni kan ju följa upp hur det går med rekryteringarna eller framtida rekryteringarna på LinkedIn hos den här arbetsgivaren. För i vissa fall så de inte utannonserar men bara lägger ut ett litet inlägg på LinkedIn där de söker kandidater via nätverket som de har. Så LinkedIn det är ett sätt att nätverka på. Vi har lite seminarier om just LinkedIn för det är ett helt annat ämne. Ni kan gå in och titta på dem på YouTube. Där diskuterar de, eller där behandlar de just det här med LinkedIn och nätverk och så vidare. De kan jag starkt rekommendera. Låt oss säga att man har haft ett bra samtal och man vill följa upp på mail. Eller att man helt enkelt vill göra en spontan ansökan via mail. Då är det viktigt att man skriver så professionellt som möjligt där också. Där man uppger att man har pratat med person X. Och kanske så har den personen sagt att snart så behöver de anställa. Där så kan ni inleda på så vis att ni har pratat med den personen, de har gjort så. Och sen fortsätter ni där ni skriver lite grann om er själva, era kompetenser som jag ska visa er alldeles strax. Man ska försöka undvika sådana här lösa meningar som ni ser på vänstra sidan. Ja, jag har hört att det finns ett jobb inom kort eller jag vet inte vem. Jag har sagt så eller jag vet inte vad. Så det ska se snyggt ut. Så enkelt är det. När jag ringde sa du till mig. Bla bla. Jag menar det ser inte så bra ut heller. Ja som ni ser på högra sidan. Det här är en bättre inledning än vänstra sidan. Och när du kommer då till innehållet av mejlet efter inledningen. Då ska man, som jag har sagt tidigare, försöka vara konkret i sina erfarenheter istället för att säga att man har jobbat inom alla möjliga arbetsområden. Ska man ju säga att jag har jobbat till exempel inom marknadsföring. Jag har hjälpt två företag med att utveckla sina produkter. Vad det är produkter kan man också passa på att nämna lite grann.
För där har man ju skrivit något konkret. Kanske man kan sammankoppla även där sakerna som man har ansvarat över med det här företaget sysslar med. Kanske finns det några gemensamma baser där. Så försök att sammankoppla i allt man gör. Och såklart man ska undvika det här storhetsvansinnet som ni ser på vänstersidan, att man har många talanger och arbetsgivaren kan betona just mina talanger och jag vet inte vad. Det är väldigt generella begrepp. Så man ska försöka vara så konkret som möjligt. Och det här kan ju vara några reaktioner från arbetsgivarens sida på hur de ser på era mejlutskick. När man skriver att jag har läst massor om ert företag på nätet. Ja, men det kan man ju hoppas. Jag menar, ifall det är ett företag du vill jobba för, då det är det minsta man kan förvänta sig att man har läst om det företaget. Så kom till kritan även där. Jag utför mina uppgifter på ett noggrant ansvarsfullt sätt. Det här är saker som man kan se på personliga brevet i vissa fall. Och det är saker som återigen, it goes without saying, man hoppas på att det verkligen är så. Det är saker man inte ens behöver nämna. Istället så kan man ju skriva även där att man har jobbat med vissa saker och det har lärt en att jobba mer på ett mer effektivt eller ansvarsfullt sätt. Det är saker man har lärt sig under resans gång. Det är inte saker man behärskar bara för att man behärskar. Jag menar, alla försöker vara så noggranna som möjligt, men är alla det? Det kanske de tycker om sig själva, men det kanske inte är så alla gånger. De kan ju säga att man har lärt sig under resans gång, under den tiden man har jobbat för företag X och så vidare. När man säger saker som att jag står till förfogande för ett personligt samtal när som helst. Det är mejl som jag också har sett. När som helst, jag menar man ska ha lite mer självrespekt helt enkelt. Man ska kanske säga men jag står gärna till förfogande. Vi kan höras av när det passar oss båda. Ett exempel. Såklart jag förstår som arbetslös att man är desperat efter att träffa arbetsgivaren och presentera sig själv för att få en anställning. Men samtidigt så vill man också visa att man är eftertraktad på arbetsplatsen och att man kanske har andra intervjuer eller vad än det kan vara. Så man ska försöka undvika begrepp som när som helst. Ja, ni kan se resten av mejlen. Vi kanske inte ska gå igenom alla. Men som ni ser, kontentan av det här att man ska försöka vara professionell, konkret och sammankoppla sina erfarenheter till arbetsgivaren. Det är en sak som jag har tjatat om nu. Men det är för att man inte ska sväva iväg som man ofta gör. Yes. Slutligen, när man besöker arbetsgivaren på plats, då är det ju såklart att även där att man når ut till rätt person, någon som har något att säga om rekryteringen. Man ska aldrig lämna CV till en anställd. Istället så rekommenderar jag att man ska återkomma. Att man kanske säger, men när är arbetsgivaren tillbaka? Kan jag komma tillbaka den tiden, den tidpunkten? För lämnar man CV på plats så är det ju inte säkert att CV:et når ut eller går hela vägen till arbetsgivaren. Eller så får arbetsgivaren ett CV:et, men så händer ingenting av det. Han lägger CV:et på sidan och CV-högen som man kanske har. Men han har inget ansikte på dig, han har inte träffat dig, han har inte pratat med dig, så han känner inte för att ringa dig heller i vissa fall, eller kanske oftast till och med. Ifall du istället återkommer och träffar arbetsgivaren och säger hej, jag heter si och så, jag har jobbat med det och ni gör precis samma sak och här har du mitt CV. Hur ser ert behov ut?
kanske vi kan höras av, kanske jag kan ringa dig nästa vecka, du har hunnit ta en titt på mitt CV och så vidare. Då känns samtalet lite mer naturligt och kanske blir lättare att följa upp på också. Då vet arbetsgivaren vem du är och ni har något att prata om, för ni har ju setts. Så det blir ju lättare att följa upp på när ni väl har träffats. Nu är det ju coronatider, så det är inte det mest optimala att man gör spontanansökningar genom att bara besöka arbetsgivare. Så återigen, bäst är att ringa först och främst, följ upp på mail och slutligen besök arbetsplatsen. Men det är inte fel att gå runt och göra spontanansökningar, men man ska vara försiktig nu under coronatider. Kanske man ska gå under tider där det inte är rusningstrafik, så att säga. Gå dit med ansiktsmask, för där visar ni också att ni är ansvarsfulla och att ni är försiktiga. Och det är sånt som uppskattas av varje arbetsgivare. Och när man väl har träffat den här rätta personen, så är det ju såklart, som jag sa innan, det är en begränsad tid. Man ska ta vara på den. Och där man ska försöka lyfta sina styrkor så snabbt som möjligt och hur man kan sammankoppla dessa styrkor till jobbet och företaget. Jag brukar säga att lämplighet plus bidragande kan leda till behov. Kanske så finns inte behovet egentligen, men just för att du är en lämplig person, du är en person som kan bidra, då har du helt plötsligt lyckats på ett behov hos arbetsgivaren. Och därför så är spontanansökningar väldigt viktiga och väldigt bra för att uppnå bättre resultat. För man kan fånga upp de här behoven som inte skulle finnas egentligen. Men just för att du är rätt person, du är en person som kan bidra till arbetsplatsen. Och magiskt, du har lyckats hitta ett behov. Och det här kan man ju säga att det brukar vara så på mindre företag kanske. Företag som precis har börjat växa. Saker som de inte har tänkt på, men eftersom du dök upp i deras bild, då har du lyckats hitta ett behov som inte har funnits. Så små företag är väldigt bra att göra spontana ansökningar till. Och där är det ju också lättare att nå ut till just grundaren eller storchefen eller vdn, jag vet inte. Där är det lättare att nå ut till dem. Och som ni ser så ska man försöka undvika begrepp som verkar och ser ut att vara. Många gånger så säger man, men det här verkar vara en trevlig arbetsplats, därför vill jag jobba här. Jag menar, är just därför du vill jobba hos dem, är för att det verkar vara en trevlig arbetsplats. Det är saker som många kanske säger många gånger utan att de tänker på det. Istället kan man säga, men jag har läst lite om er och ni sysslar med intressanta saker. Det är saker som jag gärna vill jobba med. Du vet ju inte hur arbetsplatsen i sig är eller hur arbetsmiljön är. Så då har man kanske skjutit sig själv i foten ifall man uttrycker sig så. Och när man väl har träffat arbetsgivaren eller den här chefen eller grundaren eller vad än det kan vara, så ska man försöka ta kontaktuppgifterna på den personen. Och på så vis är det lättast att följa upp och då har man lite mer kontroll i utfallet. Precis då man ska be om att man själv ska ringa för uppföljning. För kontroll det vill man till viss grad ha. För mer kontroll kan man uppnå bättre resultat. Och hur kan detta göras på bästa möjliga sätt? Det finns inga rätta svar på detta, men jag brukar säga att Eniro Proof är väldigt bra verktyg att använda sig av, speciellt om man inte har gjort de här spontana ansökningarna tidigare. Och jag tänkte visa er här just nu. Jag ska dela igen. Jag antar att ni ser mig själv.
Och här kan man faktiskt skriva bransch och stad. Då kan man få upp kontaktuppgifter till alla möjliga företag. Ifall vi tar och där ser ni till vänster. Kontaktuppgifter, restaurang, adress och så vidare. Ifall vi går in på deras hemsida, kanske vi kan läsa mer om dem. Det är ju såklart viktigt att man ska läsa eller företaget innan man söker sig till det. Ifall vi kommer in på hemsidan här. China Tower. Nätverket lite långsamt, men nu så. Här kan ni läsa mer om dem, vad de sysslar med, vad det är för mat de. Så, vad det är för mat de lagar. Kontaktuppgifter har ni här. Och så vidare. I vissa fall så står det också längst ner någonstans. Har du intresse för att jobba hos oss så kan du ringa det här numret. Så läs om dem och ring dem. Om ni inte hittar namn på chef eller nummer, kontaktuppgifter på chefen i restaurangen, så kan ni ju ringa i värsta fall deras generella telefonnummer. Eller så finns det ett mobilnummer här nere och det kanske är till någon ansvarig på plats. Så försök att ringa mobilnummer istället för sån här 0660 eller 018 eller vad det är. Så sådana nummer är bättre, det är mobiltelefoner och det är kanske lättare att få svar. Så ring, mejla, besök. Ta ett annat exempel. Bara för att restaurang public. Samma sak där. Så jag kommer in. Samma sak här. Ni går in. Här ser ni. Deras öppettider och så vidare, så står det lite nyheter, vad de gör. Och här längst ner, som jag sa innan, i vissa fall så står det arbeta hos oss. Man kan ju höra av sig antingen på det här numret eller mejla. Och även där kan man ju börja med att ringa det här numret och sen gå över till mejl. Jag menar, om inte ni hade gjort det här, då hade ni inte sett det här jobbet heller. För att det här skulle ni aldrig hitta på Platsbanken till exempel. Spontana ansökningar. Och så vis ska man fånga upp de här dolda jobben som man så ofta pratar om. Det här är ett dolt jobb. Så fortsätter ni. Det är bara att fortsätta scrolla ner. Ni kan skriva vad som helst, marknadsföring eller vet inte. Så man får ju tänka på vad man vill jobba med. Där Uppsala så kommer företagen upp här också, som ni ser adresser. Så får man också upp lite allt som har med just Uppsala begreppet att göra. Det här kanske heter någonting med Uppsala, det är därför det kommer upp. Men i alla fall, samma sak, där ser ni hemsidan här på vänster sida. Det är bara gå in på hemsidan, kolla kontaktuppgifter, ring och mejla. Kanske eventuellt besök arbetsplatsen. Det är en lite mer avancerad funktion. Där kan man få lite mer information om företagen. Där kan man få upp lite mer avancerat, som sagt, man kan se totalt anställda här, vem ordföranden är, omsättningen,
det kanske är intressant för er att veta, jag vet inte. Men där så kommer man inte in på deras hemsida, vilket är lite sämre tycker jag helt enkelt. Det är bäst att gå in på deras hemsida, för då kan man läsa mer om dem. Här får man fram lite mer juridiska saker. Organisationsnummer, ja, omsättning, antal anställda. I vissa fall kanske det är intressant för er att veta, men det viktigaste är att veta vem grundaren är, eller vd:n eller arbetsgivaren. Så vis kan man ju nå ut till den. Så ni kan ju börja med Eniro. Där kan ni läsa mer om dem. Hittar ni inte kontaktuppgifterna till arbetsgivaren eller vd:n eller grundaren eller chefen, så kan ni ju vända er till Proff efteråt för att få upp just den informationen. Lite kontaktuppgifter kan man få här. Eller man kan ju se hemsidan här, ser jag nu. Så ni kan gå in på hemsidan redan här. Ja, men då är det komplett här. Så, men det är fortfarande lite enklare verktyg i Nero. Ni får känna efter vad som passar bäst för er. Så såg det praktiskt ut. Som jag har sagt så finns det inga perfekta samtal. Det finns lite mer rutinerade och naturliga samtal, och sådana kan man uppnå just genom att öva. Just att ringa arbetsgivare, mejla, besöka. Och ju mer man gör det, desto bättre blir det. Så enkelt är det. Det är inte svårare än så. Om man gör bort sig under ett samtal, eller kanske ett samtal som har känts bra och inte har lett någonvart. Man ska inte fastna för det. Man ska gå vidare. Man ska se det som en läxa. Man har lärt sig en lärdom. För varje samtal så lär man sig lite. Och varje misstag man gör så har man lärt sig lite på den vägen, på banan. Man ska försöka reflektera efter samtalet, eller efter mejlet, eller efter besöket. Vad har gått bra? Vad har jag kunnat göra bättre till nästa gång? För vissa kanske övar och övar och övar, ringer och ringer och besöker och mejlar, men aldrig reflekterar. Och utan att reflektera lär man inte sig. Man ska reflektera över vad som har gjorts, vad som har funkat bra, vad som inte har funkat bra. På så vis kanske man får en bättre känsla över vad man ska göra inför nästa gång, vad man ska effektivisera och vad man ska ändra på. Så reflektera, det är väldigt viktigt att reflektera över det man gör. Och ni kan alltid ta tips från era coacher. Coacher är väldigt bra på just det här som sagt. Och de kan ge er förslag på andra metoder som ni kan använda er av just vid spontana ansökningar. För det finns inga rätta metoder just på detta. Det här är mina personliga förslag. Kanske så funkar de bra. För vissa personer kanske lite sämre, för andra personer. Så ni får kombinera kanske era metoder och de här metoderna. Har ni förslag så kan ni ju alltid ta upp dem med era coacher och säga, ja, men det här tycker jag är ett väldigt bra sätt. För vi lär ju också oss från era förslag, idéer. Så det var det jag hade att säga. Jag hoppas att ni har lärt er något nytt pratat om. Och det var jättekul att dela med mig just den kunskapen jag har. Har ni frågor kan ni alltid mejla mig. Ni kan se mina kontaktuppgifter i början av den här presentationen. Om inte annat så önskar jag er all lycka till.